Kolla storstäderna kör du. Det måste ha hänt någonting där nere, vad kan jag förstå?
Och nu är de på väg upp mot Torénskurvan. Och så börjar det blöda där nere. Och vi hör det. Han kör av där nere. Och här får vi ytterligare en bra tid på gången. Men det blir 22.85. Det är lite sämre nu. Vi kan göra här för att det verkar finnas bra med resurser. Det är 4.95. Och så vinklar och köra vägen. De kommer upp på vägen igen. Ja, men det är inte riktigt så bra att se nu. Så får man upp på resor. Det är nog att krypa ner mot 25. Så här då. Och nu händer det någonting. Alman är mellantid på 23.01. Vem har snabbast idag? Idag blir 28.11. Han har pressat för ungefär 900 delar. Han kommer ihåg att han hade igår. Och det är idag 27.64, han har pressat tiden då med ungefär en halv sekund. 26.61 idag också, precis som är bäst nivå. 24.53. 25.22. 25.22, det går inte lika bra idag. Och så händer det någonting i Granenkurvan. Det var en riktig klass för Stefan Jonsson och i Granenkurvan. Ja, 24.83. 24.83, han har inte satt på två. Han går ganska tufft igenom fram. Vi har ett bra. Räcker. Thank you.
Det måste ha du. Det var en riktig klass av Stefan Jonsson i Granekvällan.